Hej allesammans och välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Idag ska vi recensera allting som jag äger ifrån Linda Hallberg Cosmetics. Jag har testat i stort sett allting ifrån Linda Hallberg Cosmetics. Numera får jag PR ifrån dem, men ärligt talat, typ 90% av allt det här har jag köpt själv för mina egna pengar, för att jag har älskat dem sedan start. Jag tror att jag har köpt mer eller mindre allting. Det saknas lite grejer lite här och var, men jag kommer prata om allting som jag har testat ifrån märket. Och det här ska bli så himla kul. Det är alltså 30% på Kix just nu på Linda Hallberg Cosmetics. Om det är någon gång ni vill testa det, så är det nu. Jag lämnar givetvis reklamlänkar här nere om ni blir sugna på att handla. Men nu tycker jag att vi kör igång. Jag ska inte tjata om det här, men jag kommer alltså recensera allting. Och det är så himla roligt. Om ni undrar vad som låter i bakgrunden, så är det min hund som äter. Och jag har suttit i 10 minuter här och väntat, men han äter och äter och äter. Så ni får leva med det. Så, jag kommer alltså recensera allting från märket, inklusive de tre sakerna som jag har testat men som är slut. Och jag tänkte att jag börjar med de tre, annars kommer jag definitivt att glömma. Det första är deras svamp. Om ni går tillbaka på min kanal lite grann, så var det typ ett år när den släpptes där jag inte använde någonting annat. Men jag började bli vansinnig på att den gick sönder så himla fort. Jag älskar svampen, den är mjuk, den suger inte upp massa produkt. Älskar formen, helt fantastisk svamp. Men den gick sönder så lätt. Och när jag, alltså jag var extra försiktig och allting, men när jag köpte två stycken vid ett och samma köp, gick hem, tvättade dem, för jag tvättade dem alltid innan jag använde dem första gången, så sprack båda vid första tvätt och bara, och efter det har jag inte köpt dem. Jag vet att det är många som har haft liknande problem. Jag kan inte svara på om de har ändrat det eller om de har gjort någonting skillnad. Så att jag har inte använt svampen alltså på lite drygt ett år, men jag avgudade den verkligen. Det är bara det att jag tycker inte att en svamp som ändå kostar 100 plus kronor, jag tror att den kostar 129, jag är lite osäker nu, Då tycker inte jag att den ska gå sönder så himla fort faktiskt. Sedan så är det Infinity Powderet. Och det är ett av mina absoluta favoritpuder. Hur ofta tror ni att jag går igenom ett puder? Inte jätteofta. Älskar formulan, tycker att den är jättebra. Jag vet att det är många som har snackat om att den ger lite flashback. Jag har använt, som sagt, gått igenom en hel sån. Jag har inte upplevt det överhuvudtaget. Gillar jättemycket, tycker den är bra för min torra hud. Jag tycker inte att den framhäver rynkor eller någonting annat, utan den är jättebra. Och för er som bikar, det gör ju absolut inte jag, men för de som gör det, så vet jag att det är jättemånga som tycker om det till det också. Men jag älskar den i alla fall, svin bra. Skulle definitivt kunna tänka mig att köpa i framtiden om jag inte hade haft två stycken såna här stora korgar fulla med puder. Så att det är inte realistiskt för mig att göra det, men jag älskar det i alla fall. Och det sista är Face Misten. Och Face Misten är en återfuktande och lystergivande mist. Älskar själva misten, produkten är jättebra. Men jag tycker, även om jag tycker att de flesta sakerna i Linda Hallberg Cosmetics är ganska bra prismärkta, med tanke på att det är ett svenskt litet indiebrand och så, så tycker jag att misten är alldeles för dyr för vad det är. Man går igenom den väldigt väldigt snabbt. Även om man bara ska använda en eller två sprut med misten, så tycker jag liksom att den går åt jättefort, och den är väldigt väldigt liten och kostar väldigt väldigt mycket för att vara så liten. Så jag kan inte med gott samvete köpa den igen, men jag älskade den när jag hade den. Verkligen, den valde jag framför nästan alla utav mina setting sprays. Men jag tycker inte att det är värt prislappen. Däremot så ingår ju misten i några av de här creatorboxarna och så som de har just nu. Det är alltså ett bundle, alltså det är flera olika produkter till ett bättre pris. Och då tycker jag definitivt inte att ni ska bli avskräckta över att sprayen är där i, för det är en jättebra spray. Det är bara det att jag tycker inte att det är värt prislappen. Vi går vidare, vi börjar med det som jag tror att Linda Hallberg Cosmetics är mest kända för, och det är deras crayons. Här är två stycken som jag har använt idag. På läpparna har jag använt den här som är Delighted Mood, och den här som heter Sau Flash i min vattenlinje. Jag har också fler, då är jag så härifrån, jag har en sån här. Härifrån hela vägen ner här är Linda Hallberg Cosmetics. Jag har också några i mitt kit, jag har också två stycken i min handväska. Jag har alltid en svart och en svart och en beige. Eller jag tror att den heter, jag kommer inte ihåg vad den heter nu. Den heter inte beige, den heter någonting annat. Greige kanske. Oklart, men det är i alla fall en mer hudtonad färg. Och det har jag alltid, för när jag har svart eller vitt eller whatever i min vattenlinje, så vill jag kunna fylla på, så de ligger i den. Men jag har alla i stort sett, nu leker min hund i soffan. Jag är så ledsen att ni får höra det. Men jag har i alla fall alla, jag älskar de här. De färgglada matta har jag gått igenom flera stycken. Det här är andra omgången jag har köpt flera. Den röda
avgudar. Det är den perfekta läppennan, perfekt runt ögonen, jättebra som en bas. Älskar verkligen den röda. Och min absoluta favorit är den gula. Jag har aldrig träffat en gul kajalpenna som är lika bra som den här. Och de här funkar jättebra i vattenlinjen, jättebra som sagt som ögonskugga, som läpppenna, eyeliner, allting. Jag avgudar de här, kan rekommendera dem 100%. Det är mina absoluta favoriter. Det enda tycker jag pennorna som har någonting att komma med är Marc Jacobs pennor. Jag har 4 stycken här som ni ser, blå, lila, turkos och röd. Och de är också jättebra, men de är dyrare än Lina Hallberg Cosmetics, så det finns liksom ingen anledning att köpa dem. Det är de enda pennorna som jag tycker till ögonen och så som är lika bra. Och jag älskar verkligen mina pennor ifrån Lina Hallberg Cosmetics. Det måste jag säga, det finns ingen chans i världen tror jag att jag kommer hitta en bättre som passar mig. Måste jag säga. So that's my favorite. Vad ska vi börja sända? Vi kan ta borsta lite. Jag har plockat fram några stycken, jag har fler. Jag har använt några idag nämligen nu när jag gjorde det här sminket. Så därför så ligger det lite framme. Älskar pennorna, jag tycker att de, eller penslarna, de är i bra kvalitet. Har hållit jättebra. Jag köpte alla mina penslar när det släpptes och jag har använt dem jättemycket. De är helt fantastiska. Ni vet om ni har följt mig vid det här laget att 306 som är highlighterpenseln, det är den bästa highlighterpenseln på marknaden, punkt. Jag har testat miljarder, miljoner, miljoner, miljarder, miljarder, blablabla. Om ni har sett mina borstvideor så vet ni. Och det finns ingen bättre än den här. Jag kan inte rekommendera den här gott nog. De andra är jättebra, rekommenderar verkligen. Men just 306an, wow, it's so good. Alltså den är så himla bra. Och jag kan inte säga det nog hur bra jag tycker att den är. För att jag tycker att det är jättesvårt att hitta riktigt bra penslar. Och Linda Hallberg highlighter penseln är goals. Med penslarna också då så kommer en puff. Eller man kan köpa den separat. Och den här har jag också använt idag. För att trycka på puder. Jag brukar använda för att blända ut saker etc. Alltså det här är livets jävla puff. Jag har också, bara här vid min liksom station så har jag en 6, 8, 10 puffar. Och det finns ingenting bättre. Jag älskar formen på den här, att den kommer åt överallt. Jag älskar hur mjukt den är, den är lätt att rengöra, den håller kvaliteten. Det enda skillnaden från den här, från när jag köpte den, är att loggan är lite avskavd. Jag ser det fortfarande, men lite avskavd. Och då sätter jag den här flera gånger i veckan. Den här är satingens helvetes jävla bra. Och den här borde alla äga. Det kan jag verkligen med gott samvete säga. I love it. Ska vi börja på lite paletter? Vi kör de här i klump. Metallic Mysteries, Enchanted Mysteries, Metallic Mysteries och Enchanted Secrets. Där är 4 stycken utav de här då. De här 2 första är ju originalen då. Enchanted Secrets som ser ut så här. Och Metallic Mysteries som ser ut så här. Och där ser ni ju att min collection är kaos. Sedan släppte de Metallic Mysteries 2. Och sedan nu då sist har de släppt Enchanted Mysteries. Där det är 2 utav varje formula. Och jag kan prata om dem här lite i klump. De är väldigt väldigt dyra. För 4 skuggor så är de extremt dyra. Jag kan säga det, jag vet inte riktigt vilka som går att köpa just nu och fortfarande. För de är limited edition. Det jag kan säga är att färgen Collision som jag också har på mina lock. Och jag har den i kombination med Interstellar då. Som är samma färg, bara den flytande skuggan som jag strax kommer prata om. Har jag på locket, det är den finaste skuggan i hela min kollektion. Alltså jag önskar och hoppas verkligen att de kommer sälja den här någon gång i singelförpackningar. För det här är en skugga som jag tycker att alla borde ha. Jättebra, men jag tycker att de här är dyra. Jag vet inte om jag kan med gott samvete säga att jag tycker att alla borde ha de här. Om du gillar färgerna jättemycket och du tror att det är någonting som du kommer använda, då tycker jag definitivt att du ska köpa dem, för kvaliteten är fantastisk. Men det är en väldigt, väldigt dyr prislapp tycker jag. För 4 skuggor, oavsett hur bra de är. Men jag älskar dem, speciellt Collision. Och vi kan ju prata om den flytande skuggan när vi ändå är där. Det här är ju deras senaste släpp, om inte jag missminner mig nu då. Det här är Interstellar och det här är alltså deras liquid eyeshadow. Eller man kan ha det då på cheeks, läppar, allting givetvis. Men det är, jag använder den främst som ögonskugga. Och jag har använt den här på mina lock. Om ni vill se hur jag gjorde looken så har jag gjort en Instagram tutorial som säkert ligger uppe eller kommer när som helst. Men och sen har jag bara packat på lite extra Collision i puderform över. Tycker jättemycket om, också en ganska dyr prislapp. Men för den här färgen och så, jag vet inte om de planerar att släppa fler färger, om det här är en testgrej och så. Förutom att jag tycker att prislappen är lite i den högsta. Så, perfekt nu när det är 30% dock. Men med tanke på att jag älskar den så himla mycket och använder den jättemycket, så tycker jag att den är värt det. Färgen är jättefin, Collision är en väldigt väldigt speciell färg. Det är en
blandning nästan mellan guld och silver. Alltså det är en ganska kall guld om ni förstår. Och ja, ni ser den ju på mina lock, men jag älskar den i alla fall så mycket. Kan verkligen rekommendera, men återigen, det här är en av de få produkterna som jag tycker är lite på den högsta liksom prisklassen. De har en Blossom Oil som är en olja, en multifunktionell som du kan använda på nagelbanden, torra läppar etc. Jag använder den här jättemycket när jag köpte den när den släpptes. Har inte använt den jättemycket på senaste för jag hade typ glömt bort den. Men den är super super härlig. Jag gillar att använda den som ett gloss. Eller typ, ja men innan när jag inte gillade gloss så älskade det, för att det känns ju inte som ett gloss för att den är, vad ska man säga, slippig som en olja. Men ger ett jättefin shine, älskar. Igår då när jag plockade fram allt det här så la jag lite, du vet så här. Jag skulle bara gå utanför dun, jag hade ingenting mer, du vet, bara min hudvård, solskydd. Och då bara la jag lite, ni vet, så lite glow, svinhärlig. Ja. De har ju också Infinity Glasset som är ett glossy glow och primer for face, eyes and lips. Jag använder den här som primer ibland, jag tycker att den är okej för det. Men det här är en sån här multifunktionell produkt som jag tror att man gillar om man gillar mer naturlig makeup. Eller vad man säger, jag gillar ju väldigt mycket, jag vill gärna se väldigt sminkad ut. Det får gärna vara väldigt överdrivet allting. Och om man gillar verkligen den här glowen, fräsch, lyster, lalala, då kommer man älska den här. Men jag älskar den här främst som läppglans. Och jag har den, nu vet inte hur mycket som är kvar för det är en stund sedan jag sminkade mig. Men jag har haft den som gloss uppe på, vilket jag älskar, svinbra. På läppprodukter också så har ju de givetvis, det här är ingen hemlighet, det här är ju deras Fantastics. Och det här tycker jag är, det här är antagligen den produkten som jag använder allra mest ifrån hela Linda Hallberg Cosmetics. Jag har alla, det här är inte alla. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är i alla fall 10. Åh, här ligger en till. Men frågan är, det här verkligen alla? Det kan vara alla. Jag undrar om det inte är 10, men det är i alla fall en fantastisk produkt, jätteåterfuktande. Jag ska ta ut, jag tog ut dem innan men jag har blubbat ihop dem nu, jag ska visa er mina favoriter. Det här är alltså ett återfuktande läppstift och de har lite olika pigmenteringsgrad. Jag har till exempel den här på mig idag, jag tog inte fram den. Jag har den som heter Pop och den är väldigt mycket färg i sig. Min absoluta favorit vet ni är Pink Opal, den är alldeles strax slut. Jag ska beställa en idag, ni ser hur lite det är kvar i. Jag ska beställa en idag efter den här videon nu. Den är 30%, nu bygger jag upp den här för att ni ska få se färgen. Men det är min perfekta läppfärg, älskar mer än allt. Det här är min, om jag bara får välja en läppprodukt resten av mitt liv så är det den här. Sedan har det här blivit en favorit hos mig, det här är Extra. Och den här är genomskinlig men den har glitter i sig. Jag ska se om jag kan klocka på. Så den har ganska rejält med glitter. Perfekt också som highlighter. Om man vill ha en krämhighlighter. Sedan är det här min favorit färgglada om man säger av dem. Och det här är Cultured. Är det den här? Eller är det Eye Dye? Nej, det är den här. Det är två stycken som är ganska lika tycker jag. Det här är Cultured. Och det är min favorit. Nej, varje gång jag vill ha en varm läpp. Så är den här. Antingen bara klappar jag på den lite grann. Eller smackar på den ordentligt. Helt fantastiska. Älskar de här läppstiften. Gillar man gloss men inte gillar glosskänslan, eller liksom att man vill ha en lystrig läpp, inte matt, då kommer du älska de här. Helt fantastiska, de har också lite solskydd i sig. Perfekt. Och ja, alltså jag kan inte, alltså ni vet hur mycket jag har tjatat om Pink Opal. Jag vet inte hur många till er som bara, jag har köpt den nu. Och jag var tvungen att avbryta för min hund bestämde sig för att spy på golvet. Så det fick jag klicka bort, undrar om ni är i rätt vinkel som ni var nyss. Väldigt smidigt, nu har jag i alla fall skött det en stund. Så nu har jag varit borta härifrån lite grann. Och jag vet inte vad jag sa, men jag vet att jag pratade om Fantastixen. Och det är mina absoluta favoritläppstift. Jag tror inte att något märke någonsin kommer slå det här. De är helt fantastiska. Och ja, kan inte rekommendera det nog. Nu ska vi se här. Senaste släppet förresten är inte Interstellar, för det är ju den här. Det här är Infinity Highlighter. Och det här är deras single highlighter. Det är därför jag tänker så här att Collection kanske kommer som single, eftersom de har släppt den här som single. Och det är den highlighten jag har på mig nu. Helt fantastisk verkligen. Bra val av första highlighter. Den här är helt fruktansvärt fin. Vanlig typ ljus guld champagne grej. Och det är då samma highlighter som är i, nu ska vi se, som är i Infinity paletten. Och det är den här då som heter Virgo. Och sen har de då Milky Way som är ljusare. Jag brukade oftast blanda de här, men nu har jag bara använt den här jättemycket, för den, det är verkligen tillräckligt, men jag brukade blanda de här. Jag älskar i alla fall highlighterformulan. Och det kommer jag prata om nu. Det finns tre stora paletter och jag kommer prata om de här två i klump.
Det här är Infinity paletten Light, originalet, och det här är Deep. Som ni ser är temat lite samma. De sakerna som är, vad ska man säga, dubbletter i dem är Fornax, som är den svarta, fast den är inte riktigt svart. Sen tror jag inte att det är någon mer. Den här släpptes först, det är det som de släppte först, Linda Hallberg. Jag har en i mitt kit, jag har båda de här, förresten en av varje i, alltså jag använder samma, de här är mina egna och de är i kittet. Och det här är helt sjukt bra skuggor, multifunktionella, går att använda till ögonen, går att använda till ansiktet. Jag har använt den här och den här på både ansikt, har jag använt båda på ögonen? Ja, jag har använt på både ögonen och ansiktet idag. Alltihop, älskar, tycker att de här är helt fantastiska, älskar förpackningarna. Jag tycker om originalförpackningen på Linda Hallberg Cosmetics, men jag tycker också det är kul att de har börjat satsa på lite roligare förpackning. Det är sånt som kostar pengar, så att jag förstår att man inte har gjort det från början. Jag älskar också att man kan vika bak dem helt utan att ta sönder paletterna. Jag tycker att det är bra färgval, kanonbra. Är du ljus så tycker jag att det här är allt du behöver. Du har contour, du har någonting att typ fransmarkera med, allt, man behöver alltid svart liksom. Du har fina rouge, fina highlights, du har fina ögonskuggor, bronzer. Ja, jag gillar den här super super mycket. Den djupa, jag tycker det är svårare att säga att den här funkar till allting om du är lite mörkare. Eftersom jag inte är mörkare än vad jag är, så är det svårt för mig att säga att den är perfekt, för att jag har ju inte använt den på det sättet. Det här är mest ögonskuggor för mig. Jag gillar att blanda i de här lite min bronzer och så med. Jag har använt de här som, inte den, men de här som rouge och så. Men det är svårt för mig att säga att de här är perfekta vardagspaletten på samma sätt som jag kan tycka den här då, eftersom det är den här som jag använder flera gånger i veckan, många gånger i veckan. Älskar den här, jag tycker att de är helt fantastiska. Formulan är jättehärliga, de är lätta att ta med, de är smala, de är smidiga. I love it. Det enda de kan göra bättre tycker jag är att om de till slut går över till magnetiska, så man kan fylla på dem. Men det är en kostnadsfråga tror jag också, då går de säkert upp i pris också kan jag tänka mig. Men jag älskar i alla fall dessa, skitbra. Och deras sista stora palett är ju då förra året, så jag tror att den ganska precis är ett år nu. Det här är Spectral Palette och där har vi Linda Hallberg herself. Svinstygg, den här är också glansig på toppen, de här är matta typ eller så. Den här är glansig. Och det här är då, visst den är multifunktionell, jag har den här som rouge idag. Den är multifunktionell, men det här är för mig en ögonskuggspalett. Svinfin, den här turkosa är helt magisk. Älskar, alltså avgudar. Den här blåa är också, egentligen så är mina favoriter Abstract, Phantom och Faint. De har jag använt jättemycket, jag tycker jättemycket om. Det här är en jättetrevlig pastellpalett om man tycker om den. Alltså om man vill ha eller tycker om pastellfärger. Jag tycker att de är lätta att få djup i, till exempel med den här. Eller som sagt med Fornax från de andra eller så. Illusion är också så jävla cool. Den är väldigt lik tycker jag Collision i formulan, men då att den är silvrig, which I love. Så den här är också svinhärlig. Ja, är det någonting mer? Jag har säkert glömt någonting. Det känns som att jag har glömt någonting, men jag tror ändå inte det. Jag tror att det här är alla grejer som Linda Hallberg har i stort sett. Det finns några penslar, jag tror att det är två penslar som jag inte har. Nej, titta! Jag har lagt fram den här också, det här är deras lilla pennvässare. Det här är Sharpie Diem. Kostar typ 50 spänn. Absolut ett måste om du kör crayon. Sen tycker jag så att man inte vässar för mycket. Den är vass, den är bra, jag använder typ bara den här till alla mina pennor nu. Svinbra. Mycket bra om du behöver en pennvässare. Men jag tror i alla fall inte att jag har glömt någonting. Om jag har gjort det så ber jag om ursäkt. Och kommer jag på någonting medan jag redigerar, vilket jag säkert kommer göra i så fall, så lämnar jag det här nere givetvis. Handla gärna på mina reklamlänkar om det är så att ni bestämmer er för att handla någonting. Känn inte att ni måste, men om ni gör det så satsa gärna på mina reklamlänkar. Ha en jättefin dag. Berätta gärna för mig vad ni har handlat från Linda Hallberg här nere i kommentarsfältet, så blir jag jätteglad. Ha det bra, hejdå!